Ja, det har jag. Polis, ägarna och mina föräldrar. Grejen med att vara dum i huvudet är att man blir ofta avslöjad. Jag var 16 år gammal och jag var tillsammans med en kille som då var 18. Vi bara spontant gick in till H&M. Så ser jag ett mobilskal. Och jag tyckte det här mobilskalet var så fint. Det var sån här marmor sån där. Den skulle jag vilja ha. Jag köper den när jag har pengar. Och det här skalet kostade typ bara så här 60-70 spänn. Och då säger han, men jag kan ge den till dig. Jag tänkte, oh my god, så romantiskt liksom, varför inte? Men då så tar han det här skalet och bara kollar på den så här och bara, vi kan ta den. De här brukar inte ha larm på sig, det är bara inplastat. Nej, det är klart du inte kan ta den, vad menar du liksom? Så tar han det här skalet och försöker diskret gömma den. Och då ser jag att det står en man och kollar jättemycket på oss, alltså extremt mycket. Och jag säger det till honom, den här mannen kollar för mycket, det är någonting som är fel. Nej, du är nojig, det är ingenting liksom. Så han säger till mig, ta några kläder som att du ska gå och prova dem. Så går vi in i provrummet. Och jag blir så här, nej, alltså jag är inte kriminell, jag kommer inte göra det här liksom. Men då börjar han så här, om du säger någonting, då du kommer få se vad som händer sen. Och jag blir så här, okej. Det här är typ så här Bonnie and Clyde shit typ. Så jag ska bara vara tyst. När vi går ut så ser jag den här mannen fortfarande gå runt där och tittar jättemycket. Så jag lägger tillbaka kläderna. Vi går ut som ingenting. Sen ser jag hur den här mannen bara går fortare efter oss. Och då tar han fram polisbrickan. Alltså jag skäms bara. Jag tänker på det, jag skäms. Polis. Jag såg precis vad ni gjorde. Ta ut allting du har. Så han går ju fram då till den här, mitt ex då, och börjar visitera han. Och han tar ju fram det här mobilskalet. Den här civilaren då ringer till sina kollegor. Det blev liksom värsta showen för ett mobilskal. Vad ska hända nu liksom? Jag bara tänkte shit, alltså varför gjorde jag det här liksom? Så säger de till mig, ja men eftersom att du är under 18 så måste vi ringa till dina föräldrar. Och jag var så här, åh nej. Alltså det var typ det jag var mest rädd för. Jag bara, ni får inte ringa min mamma. Alltså hon är chilenare och de är galna liksom. Så jag bara, nej. Så min pappa pratade då med poliserna, sen pratade han med mig. Sen till slut så åker jag hem. Och det var verkligen så här, the walk of shame. Kommer aldrig glömma den dagen. Till slut blev det rättegång. Alltså rättegång för ett litet mobilskal. Han blev ju dömd såklart. Jag blev dömd för medhjälp till snatteri. Fick en prick i registret då obviously. Och 6 000 i böter för ett skal som var 60 kronor. Det var typ så här i början av sommaren och vi hade bjudit min farbror och hans familj till oss, alltså på middag. Våra föräldrar satt där nere i vardagsrummet och jag och min kusin, vi satt i mitt rum där uppe. Och vi blev jätteuttråkade så vi tänkte, men varför ska vi inte ta bara en promenad? Men vi visste att om vi skulle fråga dem så skulle de säga nej för det är typ så här mörkt. Så vi tog en promenad utan att säga till någon. Vi såg en simhall, det är typ så här simskola. Vi bara tänkte, oh my god, ska vi gå och bada? Så vi började kolla runt om det fanns typ så här kameror så vi skulle bli påkomna. Men det fanns inga som vi såg. Hoppade över staketet, kände på vattnet. Ja, den var perfekt liksom. Vi tänkte om vi ska hoppa bara med våra kläder. Luxurious. Men hon ville inte förstöra dem för hon hade faktiskt nya kläder. Vi bara går hem och hämtar badkläder. Vi var på väg tillbaka. Vi hoppade över staketet igen. Från ingenstans så ser vi bara en skåpbil. Och jag bara typ så här skämtade. Jag bara, vi kommer bli rånade. Innan den ens har hunnit liksom bromsa eller stanna. Någon bara öppnar dörren och säger, ni får inte gå härifrån. Vi är ägarna till simhallen och polisen är på väg. Det här är det pinsammaste, det är att jag gick där på simskolan när jag var yngre. Han bara, ja men jag känner igen dig. Min fru var din simlärare. Jag bara, ja jag vet. När polisen var framme så min kusin var under 18 då.
Så de skulle ringa hennes föräldrar. De bara, hej, vi har era döttrar här. Min mamma, hon bara, nej, våra döttrar, de sitter uppe. Och sen så lägger han högtalare och så vi liksom kan säga någonting. Vi bara, hallå mamma. Och då min mamma hoppar in. Har de varit inne i diskon? Och polisen bara, nej. De bara, Shofi, alltså vad hände? Shofi. Det var jättepinsamt. Men jag hade så mycket skuldkänslor för jag har aldrig gjort något sånt i hela mitt liv. Och jag kände mig very så här, I'm so criminal. Så från den där dagen så heter faktiskt min kusin My Friend in Crime på min mobil. Vi får en liten utskällning. Och sen så går vi hem. Och får värsta uppfostran. Från inte bara min mamma, inte bara min pappa. Jag fick det från min mamma, från min pappa, från min farbrors fru. Från hela familjen, till och med min lilla syster och min kusin. Som är typ 10-11 år. Vi vet att det är fel. Hur kunde ni göra så här? Så för några år sedan så dejtade jag en tjej. Jag bodde hemma då. För det var när jag var typ 19. Min familj, min farsa, morsa, 3 syskon åkte på käka på restaurang. Jag var kvar hemma för jag hade andra planer. Jag skickade sms till henne, kom över. Jag tror hon visste vad som var gällde egentligen. Hon ville komma över. Ja, och sen var hon där en kvart senare. Vi satte på en streamingservice. Just den här brukar man säga en chill till. Så att var där utan chill. Och rätt så snabbt var alla kläder på golvet och då blev min rullstol istället en säckstol. Hon hade på sig ungefär en halv strumpa och jag hade på mig ungefär lika mycket fast jag hade kalsonger som var vid fötterna. Utan att jag vet om det och inte hon heller kommer min familj hem igen. Min lillebror på stabila 6 år är sugen på att spela dator. Han vill låna min dator. Min dator står i mitt rum. Farsan och lillebror går till mitt rum. Jag och hon märker fortfarande ingenting. Så mitt i allting så smäller plötsligt dörren upp och där står min farsa och 6-åriga lillebror. Tjejen jag är med flyger av mig. På en 10:e sekund så är hon gömd bakom min rullstol. Jag sitter där, kalsonger vid anklarna, full bånge och ser min far i hans ögon. Medan han smäller igen dörren. Brorsan var nog bara, vad fan hände för någonting? Min farsas ansiktsuttryck är skräck. Sen har vi en små awkward möte. Jag måste ju fortfarande ge min lillebror datorn efter. Så det var mer bara, hej, yes, hej, här är datorn. Och sen gick vi in i mitt rum igen. Och så går det till när man traumatiserar sin farsa och lillebror på en och samma gång.